Berätta nu, vad är det du ska planera för något? 5 tjejer. Du kör med 5 tjejer. Får höra, vem är det då? På första diet. Är du en tjej? Men man blandar alltså. Man måste blanda, annars kan man inte föra. Pratar vi folkrace nu? Folkrace. Okej. Jag, Ingen, Fanny, vad heter hon som vann när vi såg på rally? Vad heter hon? Julia! Jo, Maja. Och Maja. Det är 5 tjejer alltså. Och en kille. Och inte det är jag. Vem vinner då? Du vet, det är jag. Är det du? Det är därför jag har bästa rallyförare hela motståndet. Jag kommer inte offra om men jag drar självmål. Nu då gjorde jag Fanny och Maja. Nu vill ni utmana mig.